bär bäck på dagis. Pappa körde dit mig helt bakis. Redan då jag började samla på mig hatish. Redan då jag började samla på mig hatish. I 6 år jag var stackigast i klassen. Jag bråkade och tjafsade på rasten. Baxa från ryggsäcken, fröken tog fast den. Jag mobbad, det blev bara tjafslen. Årskurs 1, 2, 3. Det blir bara mer problem. Men det blir behandlat fel. Skolan ringde mamma med. Jag blev usen från lektioner. Jag pallade inte sitta still på stolen. Bråkade med läraren, jag trodde jag var coolen. Årskurs 5, Dalen blir mitt hem. Göran blir tänd, jag träffade en vän. Han var helt bränd, han var helt bränd. Fick min första anmälan, mamma frågade vad som hänt. Och jag fattade inte något, att jag började göra brott. Och jag hörde några skott, jag var läskig på min block. Ey, skolan är min fack. Jag började med rap, blev omtyckt av dem. Jag drog och allting gick snabbt, ey. 7:an och 8:an, bror jag var 28. Väckna bärs lika Robux, hade moppar. Kollade du snett på mig då du blev robbad. Jag körde full fart och ingen kunde stoppa mig. Såg upp till bäcknar och rånare. De som hade länkar och stålbrä. Socialen satte LVU i månader. Min kära mamma följde tårar och blev sårad län. Yeah. Det var en cover på Feelings med Einar featuring Sami. Jag tänkte det här är något av det bästa Einar gjort. Så jag tänkte jag gör en cover på skiten. Yeah. Mitt debutalbum är ute om mindre än en månad.